Köpmanskommiddag. Gör du klädesaffären? Ja. Jag går av, mitt namn var Ulf Lundell. Ja. Jag köpte ett par strumpor. Ja. Vita igår hos er och sen på kvällen så blev de lite smutsiga så jag tvättade dem lite grann. Men, ja. Och nu vet jag inte riktigt längre vad de står för längre. Nej. Är de inte vita längre, menar du? Jo, de är vita, men det känns på något annat sätt på något sätt. Men... Så du, kan du komma in med dem då, får vi se. Var det en våldsstrumpa du köpte? Ja, det var en våldsstrumpa. Ja, men kom in, ska vi titta på dem. Men jag sitter här ensam i min lägenhet och tänker att ensamhet är ändå inte samma sak som frihet. Nej, just det. Ja. Jag går in och kollar dem. Ja. Tack. Ja, hej. Tack.